plats idag. Jag kan ta den, det är lugnt. Nej, det är lugnt. Låt honom hålla den. Jag kan ta den. Det är lugnt också. Vilhelm. Oh my god, can you let me do what I need to do? Där uppe. Ville! Sluta, du får inte. Ville! Ville! Lord have mercy, I'm about to bust! Oh, lock that bitch up. Lock it up. Come with something new. Do something fucking different. Har någon någonsin sagt hur söt du är? But you did this for what? Bitch, you I am disgusted. Du skulle kunna mörda honom. Och ingen skulle säga att du... Nej. Jag lovar. I can't go out. I'm sick. Twelve seconds later. Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. My name is Jaquavion Tavius. I'm 6 years old. And I do drugs, steal, fight, gang bang, domestic violence. And I like to slap squirrels that I find in trees. I've got a gay. Go. Go, I've gotta go. Sorry. Hey, Wilhelm. Erik. Orkar inte med August på riktigt. Är han alltid så här, eller? Jo, men han har alltid varit så där lite... Lite intensiv, men du får överseende. Vadå intensiv? Men du är fan hysterisk. Oh, shit. Inte vinner. Vadå? Nej, okej. Han kan... Kronprinsen avslöjar, det är inte jag i videon. Va? Hovet går ut och dementerar ryktena kring att det är kronprinsen som syns i den videon som cirkulerat online under veckan. Jag började på Hilska för att fokusera på mina studier och har valt att inte engagera mig i några känslomässiga relationer. Alla ska kunna välja om man vill leva som homosexuell, hetero eller vad man vill. Snackar om.
What's not clicking? What's not clicking? Litar du på dig? Varför? Förlåt. Förlåt. I was rooting for you. We were all rooting for you. How dare you? Du är inte en del av min familj längre. Hoppas du får en fin jul. Men din kontakt då? Säljer jag någonting? Nej. Den tror att jag är. Jag vill bara mina fucking pengar. Vad säger du om jag dubblar det jag är skyldig? Om du fixar till det. Kom igen. Vet du det? Ja. What the hell are we gonna do now? Han har kämpat sig upp. Och nu är han här. Bland oss. Bland möjligheterna. Simon är... klassresan för kroppsled. Oh my god, it's not funny. Jag är stolt över dig. Vad gör ni? Ha? Fortsätt jobba! Vad var det? Vad mycket? Är det dina fiskar? Mm. Vet du om? Det är lite svårt att se vem som är vem, liksom. En heter i alla fall Olle. Den andra heter... Oski? Tredje heter... Fälle. Det är min häst, jag kan rykta själv. Det är lugnt, jag gillar att göra det. Anyways... What the hell? Oh my goodness. August, I swear to God, August. Oh my God. Oh my God, what in the hell? Hur länge har du varit medlem? Är det en vecka? Och hur länge till är du medlem då? Du kan ju inte betala terminsavgiften. Nej. Det handlar om att du inte vill sälja av Ånäs. Om du gör det kan du inte vara med i den här klubben. Vi skyller på Alexander. Är det någon som är emot? Va? Nej. Bra. Då gör vi så istället.